Du är alltså killen som är 17 år och siktar på att bli mångmiljardär i dollar räknat. Ja, precis, det stämmer. Minst $1 miljard är ju tanken att ha nettoförmögenhet på då. Nu ska ni få se hans bitcoin wallet. Här har ni, grabbar. 65 miljoner euro. Ja, man, det är klart du snackar om euro, bro. Varför vill du? Jo, för när jag ändå har en så pass stor förmögenhet, då vet jag att då kan jag med hjälp av de pengarna göra allt det som jag vill göra. Ni som tror att Pablo Escobar familjen är fattig, det är helt sjuk i huvudet. Och då undrar man igen, vad är det du vill göra? Som du inte kan, som inte räcker med ett par millar, liksom. Kul. Vad omsätter du på de här fyra bolagen? Tillräckligt mycket. Pratar inte pengar än. Nej, pratar inte. Då är det inte så mycket alls, med andra ord. Ja, det beror på. Björk alltså. Uff, vad han hade fel. Ja, han Oj, vad han hade fel. Oj, vad han hade fel. Han borde komma nu. Skugga sig. Bro, we on the road right now. 30,000 i publiken lyser upp med dessa lighters. Bro, I'm in my song right now. Baby, jag kan inte stanna. Kanske vi kan ta oss higher. Kom, vi ser mig falla ner just nu. Kom, vi ser mig falla ner. First things first, mina grabbar från den södra. Skriker rest in peace till alla de beatsen som jag mördar. Boom, okej, okay, nu är vi här framme i Spanien. Vi har åkt länge, vi missade första tåget. Men till slut lyckades vi är här. Brorsan, vi tog flyget, inte tåget hit. Ja, ah, just det, flyget. Kolla, vi har bytt om lite nu till lite mindre varma kläder. Vi tänkte vi äta någonting snabbt, sen ska vi åka typ så här en timme till hotellet. Och sen ska vi möta upp Olof alltså. Shit, varmt här. Hur många grader är det nu? Det ingen vara... aning alltså. Jag tror att det är 28, 29 eller något. För varmt, brorsan. Det är för varmt alltså. Man vänjer sig inte tillräckligt fort alltså. Nej, det är det. Alltså jag var superflygrädd, eller jag är superflygrädd. Därför jag trodde vi skulle dö hela tiden på planet alltså. Jag sa, ja, du skrek alltså. Alla bara tyst, tyst. Det var lite skämmigt alltså. Jag fick en panikattack där alltså. Jag bajsade på mig och började smeta bajs på väggarna. Bra fråga. Vad fan är det du jag här? Jag försökte dra över. Vad tycker du om det här? Varför har du följt med till Olof? Så. Jag är bara här för att det är varmt. Hon är bara här för att det är varmt alltså. Kalle, du är sjuk i jobb. På haramskalan, den här kusin är Vesuvio. 10,000 timmar, ingen skämt. Se mig toucha training nu igen. Nu har jag hittat ut. Okej. Spanien, jag har aldrig varit här alltså. Första gången. Kommentera i kommentarsfältet. Har ni varit i Spanien? Vad tycker ni om Spanien? Är Marbella nice? Är det luftigt? Jag vet inte. Nej, men alltså flygrädslan, alltså den kommer aldrig försvinna. Alltså, nu har jag alltså lärt mig lite. Men här står ju ingen. Inte den när jag växte upp med murderers. Jag sade start det jag kommer från the dirty south. You heard of us, är min girl och not in dirty mouth. Hon är som jag, jag svär på allt hon gillar knas. Jag är likadan när jag frågar kan du make it bounce. Förstår du, vi åker för er skull, vi gör det här contentet. Så glöm inte att prenumerera på kanalen, likea video, lämna en kommentar. Allt det där, boom, vi gör det här. Kan jag kom båda två, det är svårt att veta vem är vem. Jag får psykos, känns som att de inte känner den. De vill poppa piller med mig som den gamla Eminem. Gick ifrån min sär, tills att nu jag blivit miljonär. Mina killes här, inga svaghet, inga feelings här. I get the bag, jag som 50 gotta get the strap. Om du ska sitta här, då du måste vara en visionär. Hola, 4 shot vodka på. Que vodka tiene? Och det är en grej god. Ska du vara ärlig mot följarna nu, mannen? Berätta vad som har hänt, mannen. Du får skämmas, mannen. Du får skämmas, bror. Jag kommer klippa bort. Du har missat fucking flyget. Ah, jo, du kommer inte sant. Klippa bort. Det är sant, det där. Quattro. Vi missade flyget i Frankrike. Mannen, sponsra fucking kanalen. Klicka på annonserna. Prenumerera, gör allt det där. All right, ta en du. Jag tar en här. Du får den här lilla. Men vi kör den på ett svep. Ja, ingen fuck, inga groggande. Inget smuttrande. Inget smuttrande. Och så ingen cola för folk.
Folk skrev i kommentaren att man drog lite cola för snabbt. Ja, det är det. Vi väntar alltså. Nu väntar vi. Sekunder eller ja, hur mycket? Vad är gränsen? Ska vi köra den? Vänta, vi testar den här. Jag vill inte fucka upp min klocka. Här, vi kör en countdown här. Tills man får dricka. När får du dricka? Är det gott eller? Svider i halsen. Det är lukt alltså. Smaka piss. Här, det är 15 sekunder snart. Vänta. 3, 2... Ett, okej, 15 sekunder, ja, nu kan vi ta. Nu kan vi ta. Clearad. Nej. Kolla den här. Den har en fucking timer. 500 lax, du får en timer, bror. Du har lärt dig det nu, eller? Det är två knappar, mannen. Så idag, vi kommer kolla en av binarna. Vi har en Bentley här. Det är den som vi brukar köra Daily Rider. Vi kör runt Marbella med den. Jag kör den precis nu till Barcelona. 100 mil. 100 mil tillbaka för den här jävla kryssningen. Jag kom precis från kryssningen. Ja, just det. Berätta lite för kryssningen. Här har du. Kolla. Jag var här, mannen. Så vi var här på fucking kryssningen, mannen. Wonder of the seas. Världens största båt. Jag tog med hela familjen. Vi hade 3 stycken sviter. All right, bro. Du får ta den här så att du blir lite på fylla, man. Ja, du har redan tagit 2. Shit, jag missade det. Alla är klara, mannen. Det är du som inte är klar, mannen. Vi tar 4 till då. Är det bra för mig, alltså? Nej, det är inte alls. Kom igen, mannen. Du måste hålla kameran stadigt. Can he drink straight from this one? He put down? No, because... Sanitary, da, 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 da. Okay. Corona, bla, bla, bla. Yeah. Okay, we take 4 more, please. 4 more shots? 4 more. Kolla, vi bara går loss direkt alltså, när man träffar Olof alltså. Så är det är maximalism. Man. Det här är ingen luffande liksom. För tittarna måste förstå situationen. The gravity of the situation. Okay. Lokal bor nu, mer eller mindre på Kina-buffén. Zooma runt lite här. Men jag kan ju ta den där om jag ska köra. Du ska inte köra någonstans. Du har ingen okay, bil, man. Ja, du kör. Ah, nej, det var fett. Ah, det var fett. Åh, fy fan. Jag ville skälla ner alltså. Mm. Jag kör din också. Det är 15 sekunder knas. Timing nu. Mannen. So when are we on television? Only YouTube, unfortunately. YouTube. Yeah, he's very famous, you know. He's famous. I'm not. He's big and famous. Yeah, you I'm big. He's famous. I alla fall, inte för att negga. Alla ser åh du negga. Men det är så här lokal förstår för han ser okej. Okay, wow. Olof K, han har grejerna. Han bor inte i Kina buffén. Kanske borde lyssna på Olof K. Vi måste se nu vad du har att leverera alltså. Folk vill se. Leverera och leverera. Jag kör fucking Bentley till vardags, mannen. Det är ingen Kina buffé här, man. Folk vill se den här Ferrarin, tror jag. Ferrarin kommer. Den kommer imorgon. Vi kör den imorgon, man. Nu går vi tillbaka till grunden. Varför bestämde jag mig? För det är mycket skitsnack på kommentarerna och grejer. Varför gör jag videos med lokal? Jag ger ett bra exempel. Jag drar fram så ser du själv. När vi var i Stockholm, jag testade några grabbar som har mässat mig mycket. Okej, i alla fall. Åh, jävlar. JLC. Okej, JLC. Ja, vi öppnar med namnen, okej. Jag skrev 200, så skrev de, öppna studion. De öppnar inte studion. Han bara, åh, det funkar inte sådär. Men han har mässat mig. Han bara, jag vill göra massa intervjuer. Blablabla. Vem var då? Va? Ja, jag vet inte vem det är. Du får kolla upp vem det är. Den här killen. Lukas, och det är Lukas. Det är han kom. Du vet vem det är? Ja, ja. Okej. Okay. Jag sa, öppna studion. Han bara, hej, så Lukas vill göra videos. Exakt. Han vet, mannen. Han vet. Han vet att det är clout alltså. Han vet att det där är... Han är clout chaser. Men, vad händer? De vill inte göra videon 200. Olof K säger... Lokal, kom till Kina buffén. Var ju lokal, han bor i Kina buffén. Mannen, jag kommer lösa bra boende. Vi har 5 stjärnhotell, inte det här skit. Jag kommer se, aldrig i livet. Kanske att jag löser det redan till dig imorgon så du inte kommer tillbaka hit. Alltså. Jag var lite belånga i stjärnhotell. Alltså. Jag var lite belånga i stjärnhotell. Mycket av det som jag har sagt, det har visat sig vara sanningen. Kolla vad som händer nu. USA kör en false flag attack. De har bränt upp, blåst upp hela fucking... Jag publicerade på min Twitter. Det var en Black Hawk 6, en US Black Hawk 6 som snurrade runt. Och de har blåst upp hela fucking Nord Stream pipeline. Det var USA, man. Det är 17 stycken stridsfartyg. Allting från USA. Ett stridsflygplan från Sverige. 17 från USA. Plus att USA har Black Hawk och skiten. 0 från Ryssland i europeiskt luftområde. 0. Så hur har Ryssland gjort det? De har inte gjort det. De har inte gjort det. Det är USA som har gjort det. De gör det för att... Jag har lufttrafiken på min Twitter. Ni kan se det. USA vill skapa, de vill skapa tredje världskrig, man. Och där sitter vi, håller på att äntra det nu. Och det är en falsk flaggattack.
Och helt ärligt, det är det här som, alltså så här, ärligt talat, folk har snackat jättemycket, men jag blir irriterad på att så här, folk börjar, alltså fortfarande tveka på det. Egentligen, ni borde vara tacksamma att vi sitter och pratar om de här grejerna, att han tar sin tid att göra det. Vi snackar om det fritt. Och vad hände? Ja. Det var någon kille som uppdaterade på TikTok. De la upp när jag snackade om Wallenberg. Ja, jag såg det. Boom, bröt mot community-reglerna. Och det var bröt det liksom? Det var, ingenting, man. Integritet ingenting. Eller någonting. Mot Wallenberg. De börjar bli rädda nu. Wallenberg börjar anmäla oss, man. Ja, det är Boy och fucking Wallenberg. Det är lite illa om man sjunker till den nivån och börjar anmäla YouTube-videos. Ja, ja, ja. Sveriges rikaste man anmäler en fucking TikTok. Men du har en impact, förstår du? Det finns en impact. Den fick 200-300,000 views. Ja, den blåade. TikToksen blow up. Den var typ med. Den hade typ 500,000. Nej, exakt, man. Sjukt, boom, alltså. Då raderar de. Det blir för mycket. Och det finns flera stycken. Om jag dör, då kommer det hända grejer, man. Det kommer hända fucking grejer. Jag har fucking betalat många personer. Om någon fucking rör mig, då fuck you, bro. Hur skulle du reagera om jag blev mystiskt klippt nu? Inga problem. Jag fortsätter filma med kameran. Vad är det ärliga svaret? Du vill ha ärliga svaret? Så här, du är rock bottom nu. Han har aldrig bett mig om pengar. Aldrig. Aldrig. Det här är rock bottom. Det här är rock fucking bottom. Klipp inte det här lokal. Det är rock bottom. Nu ska vi plocka upp honom, man. Nu ska vi plocka upp honom. Skillnad mot JLC. JLC sitter och textar. Och sen blir det ingen intervju. What the fuck, bro? Men de vill ha en intervju, eller? Alla vill ha en intervju, mannen, men... Vad ska jag göra? Ska vi boka in det på en fucking måndag 14.00? De vill ha det på sin podcast, kanske. Det är klart de vill ha på podd och video och allting. Det är den, alltså. Okej. Okay. Boom. Du får köra också nu, samtidigt, man. Alltså, det är lugnt, alltså. Ja, det är jättelugnt. Det är... Kom igen. Det här är inte going to go. Nå, pala, rektor! Till och med kameramannen kör, alltså. Ja, men han har fucking stativ, man. Det är lugnt. Ska du visa dig bild? Okej. Maskinisten. Han har insett att det är dags att visa sig. Nu är det dags. Okej. Ja, vänta, vi kör timern här. Anyway, här är Bentley-mannen. Okej, visa. Vi ska kolla fucking Bentley-mannen. Så. Vi kollar lite Bentley. Det är min dagliga färdmedel. Alltså, oavsett vad folk säger om mig. Alla hatar mig allt det där. Det är okej. Okay. Jag är 29 år gammal, mannen. Jag har fucking miljoner på kontot. Ah, jag ska visa en annan grej. Bara, det här blir kickbaiter på titeln. Här. Vad står det på de här? Wallet deposit transaction added to main portfolio. Hur många bitcoin? 6,4 bitcoin. Hur många bitcoin där? 6,2. Hur många bitcoin där? Bro, vet du hur mycket pengar det här är? Tror du inte jag vet det, bror? Hur mycket en bitcoin? Vänta, jag måste ta bort några andra grejer. Hur mycket en bitcoin värd at this point? Här, man. Bro, det här är CP, bro. Det här är next level, bro. What the fuck? Exakt. Folk sitter och snackar skit om proof of funds. Här, man. Här, kolla nu. Proof of funds. Yo. Oh! Shit, alltså. Har du 65 miljoner, mannen? Oj, I don't think so, bro. Oj, vad jobbigt. Oj, vad tråkig dag det var. Jag förlorade 3 miljoner dollar idag. Oj, börjar gråta. Jag förlorade en Bugatti. Oj. Bara på telefonen. Exakt. Så nu kan ni hålla käften här, fucking luffare, man. Ni som tror att Eskobar inte har cash, ni är helt dumma i huvudet, man. 3000 bitcoin, 4000 bitcoin. Det är det. Så jag tar hand om notan, orar inte, mannen. Och imorgon kommer jag fixa. Jag ska kolla ett bättre hotell, för det här var luffande, mannen. Det här är... Men du ser min dag idag. Hur skulle du känna? Minus 2,944. 2,9 dollar. Nej, vänta. Euro. Minus 4 miljoner euro idag. Mår du bra? I don't care, bro. Det är skillnad. Jag bryr mig inte, mannen. Jag förlorar 4 miljoner, okej, perfekt. Jag tjänar 5 miljoner imorgon. Kursen går upp lite, det är inga problem. Folk sitter och snackar, åh, fick Bugatti också. Mannen, jag bryr mig inte ens om en fucking Bugatti. Jag bryr mig inte om en fucking bil. Jag behöver bara ha en färdsätt för att komma från A till B. I don't care, bro. Jag är redo att kasta. Jag är redo att kasta kött till en tiger och inte utan att kolla. Jag är redo att fucking dö. För ingenting egentligen. Det är next level shit. Mannen, det där är sjukt. Folk, de snackar. Det är ingen skitfix shit. De trodde inte ens på att du hade 10 mille, förstår du? Mannen, fuck 10 mille. 10 mille var på en fucking bank. Nu fick du se själv, mannen. Nu såg ni bevis. Nu ser du själv, mannen. That's it, bro. Jag har bott i Dubai. Och han såg en bitcoin. Vänta, du har jag hatar bitcoin, mannen. Varför? För jag förlorade 4 miljoner idag. När jag fucking bajsar förlorade en fucking mille, mannen. Alltså, när jag bajsar förlorade en mille, mannen. Jag torkar arsle. Fucking spolar arsle förlorade en mille. Det här är varför jag blev irriterad. Det var det som hände. När jag spolar arsle förlorade en mille.
När jag går och lägger mig, jag kanske känner en mille. Det är fucking upp och ner, det är värsta berg och dalbanan. Det är värre än att ha en fucking prostituerad flickvän, man. Det är värre än att ha en fucking en hora som flickvän. Bitcoin är den värsta horan, man. Det är allt jag säger. Okej, det är nice, det är lite cash, okej, cool, cool, cool. Men det är fucking brainfuck. Men alltså 65 mille där alltså. Boy, 65. Visa 65 mille från. Boy, visa 65 miljoner. Visa 10, euro. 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 Har du euro? Men jämfört med Wallenberg, det där är ingenting. Wallenberg, Wallenberg spottar på fucking 65 mille. Mm. Och det är samma sak här, man. Det är bara familjen. Vi chill. Tranquilo. Väldigt lugnt. Det är inga problem. Sen säger folk att jag inte bodde i Dubai. Då ska vi ta fram Olof K. Gustafsson. Det här är by the way för Skatteverket. Skatteverket vet redan det här. De kan gå och knulla sig själva. Skatteverket kan knulla sig själva i arslet eftersom jag... Bilden där på dig också. Ja, ja. Olof K. Gustafsson är resident i Dubai, skattefritt. Oj vad jobbigt, oj vad jobbigt. Jag har redan planerat allt, när jag tjänar mina pengar, jag betalar ingen skatt för jag bodde skattefritt. Exakt, mannen. Det så det funkar, permanent fucking resident i Dubai, oj vad jobbigt. Och jag bor inte i Kina buffén. Det kommer med nya bevis. Bevis, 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 bevis. Jag köper en klocka, den skrapas. Oj vad tråkigt. Vad hände 1 december? De sa till mig på Rolex. 1 december, du kan komma tillbaka och köpa en klocka till. Mm. 1 december, jag där och köper en klocka till. Mm. Kassa den här klockan, mannen. Jag förstör den där Tag Heuer. Ja, det, du SpaceX, ja, den är 100 lax. Du såg, den ligger fucking i skyltfönster, mannen. Ja. Jag sa till killen, jag bara, jag förstör den sån. Han bara, de tror inte på det, mannen. Mannen, jag hatar den där Tag Heuer, man. Vad ska jag göra med den? Tre match, porfa. De här 10 miljonerna han visade mig på ett annat konto det cash. Separat. Det var du? Cash, mannen. Det här var bara bitcoin. Och lite var... bitcoin 10 miljoner här till det där. Som sagt, mannen. Jag jobbar för Pablo Escobar, mannen. Alltså, det är sjukt. Vi är inte fattiga. Vi är inte fattiga. Jag är inte fattig, man. De som säger att man är fattig, okej. Okay. Gå in och casha en Rolex. Okej, okay, cool. Casha en till Rolex. Okej, cool. Casha en till Rolex. Och en till. Folk jag kommer casha Rolex till som säger till mig, mannen. Det finns inga fler Rolex. Kolla här, så det bara... Oj, det blev en jättepytting. En pytting till dvärgshot. Det där var knappt att man vill betala för den. Skål, mannen. Boom. Skål. Ah. Ja, ah, jag måste vänta alltså. Nej, nu kör. Nej, vi kör va. Fuck it, jag klipper in det så här mellanspår. Nej. Nej. Jag kan köpa vad jag vill, när jag vill, hur jag vill. Folk säger, varför köper du inte Lambo? Jag vill inte ha en Lambo. Bilar nu, alltså jag bryr mig inte så mycket om bilar. Varför då? Jag har Bugatti, jag har Rolls Royce Cullinan i Dubai. Jag har Bugatti i Dubai, Chiron. Problemet med bilar, när jag körde min Rolls Royce här, den går sönder efter en månad. Jag stör mig på sånt, man. Den här Bentleyn, den har aldrig gått sönder. Jag gillade såna bilar. Ferrarin, den har aldrig gått sönder. Nej. Jag gillar... Jag är inte som Andrew Tate som behöver ha 20 bilar. Jag är inte... Mannen, jag är här kanske i Marbella nu en månad. Mm. Sen drar jag någon annanstans. Sen drar jag någon annanstans. Jag är inte så fanatiker på bilar. Det är inte... Du har ändå bilar alltså. Det är... Jag har bilar, jag kan köpa vilken bil jag vill. Men jag bryr mig inte om bilar, man. Nej. Vad händer nu om det blir tredje världskrig? Vad ska jag göra med min Bugatti då? Jag går in och köper imorgon. Vi går tillsammans och köper en Bugatti. Mm. Okej. Okay. Folk säger, du kan inte köpa det, mannen. Du betalar, du får en Bugatti imorgon. Det är så det funkar. Autoscout, du kan kolla var som helst. Det finns 7 Bugattis till salu just nu. 7 Bugattis idag. Jag köper en Bugatti, jag får en imorgon. Boom. Vad är problemet med en Bugatti? Det är 100 problem, mannen. Om det blir fucking världskrig och grejer, det är... Jag förbereder mig för världskrig. Och då säger folk, men du har dissat bitcoin fast du har bitcoin. Ja, mannen, för det är sanningen. De går ner, eller? Mannen, bitcoin är det värsta skiten du kan ha. Det är sanningen. Det är som en fucking kurva, mannen. Varför säljer du inte den då? Det är en bra fråga, men det är enkelt att vara eftersmart. Det är enkelt att vara efterklok, liksom. Jag förbereder mig för en total finansiell kollaps av hela systemet. Jag förbereder mig för en total inflation. En destruktion av kronan. En destruktion av världen. Kolla vad som hänt. Jag sa för ett år sedan att kronan kommer gå ner i värde. Den gick ner. Jag sa att dollarn kommer gå upp. Den gick upp. Alla säger, Olof, du vet ingenting. Man, jag har varit fucking Nostradamus.
Så enkelt är det, alltså, man. Jag var i Nostradamus, man. De säger, okej, okay, vi tar Jakob Wallenberg som exempel. Mm. Folk säger, åh, du torskar så hårt, du snackar med Jakob. Du gjorde dig själv till åtlöje. Det finns ingen person i världen, ingen, som han svarar telefonen på. Jag hånar Jakob Wallenberg, öppet. Det är det folk inte förstår, de ser inte min sida. Jag ringer han. Det är sådär. Nu säger jag, men han vet inte ens vem man är. Han vet exakt vem du är. Du exposar han. Du är det är som jag, det är som Jan Emanuel. Jan Emanuel, Olof K. Gustafsson. Och jag vet inte vem det är. Kom igen, mannen. De bara låtsas. De blir fett rädda. De vet inte vad de ska göra. De vågar inte lägga på luren. Så nej. Ni borde tänka, varför snackar Jakob Wallenberg 5 minuter med Olof K. Gustafsson? Han kunde klicka på en knapp och så är det avslutat. Och det här är... Är han lite nojig, eller? Är han lite nojig, eller? Är han lite nojig, eller? Ja, det är han är lite nojig, mannen. Och det är därför de här grejerna anmäls. Varför försvann den där ner? Vem annan än Jakob Wallenberg skulle ha anmält den? Den blev viral, mannen. Den är Jakob som var... Det var inte ens vi som la upp den. Exakt, det är en random fucking guy som har gjort en video och klippt ihop den och Jakob Wallenberg går radera. Han blir fucking butthurt, mannen. Woke Sweden, eller? De är fucking butthurt, mannen. Det är den. Och det är det som är sanningen. Oavsett vad folk säger, de här personerna är butthurt. Och that's it. Yeah. Men de svarar samtal. De sitter och pratar i 5 minuter. De är rädda, de är nervösa. Jag bryr mig inte, mannen. Det enda jag vill göra är exposa de här familjerna som kontrollerar Sverige på riktigt. Mm. Kontrollerar all media. Mm. Jag känner på något sätt ändå att jag blir vänner. Mannen, okay. Det är en brodersband här. Det jag är det folk inte riktigt, förstår. Du? Och därför jag tar illa upp när folk, alltså, när folk lallar. Folk och säger, lallar runt, för mannen. För vilka är folk? De största pissluffarna. Jag märker på du har intervjuat folk. Ja. Du har intervjuat folk. Ja. Och ingen är real. Det vi gör är real deal. Du har visat, alltså, så här, med att du sågar mig av de här grejerna. Det är ändå... Men det är inte en sågning. Det är verkligheten. För mannen, hur gammal är du nu? Jag är 26. 3 år. Sen är du min ålder. Mm. Det är ångest lite grann. Nej, men du har 3 år på dig. Du har 3 år på dig. Men jag blir inspirerad av det faktiskt. Och det är det som är poängen. Mm. Det enda jag försöker göra, det är inte att trycka ner Carl, trycka ner kameramannen. Jag vill inspirera mannen. Jag vill inspirera er och sen jag vill väcka upp er också. Jag vill inte att ni ska tro på fucking Bonniers och Wallenberg. För mig är det är töntigt mannen, det är löjligt. Ja. När det kommer de här nyheterna, vi kan gå in på Expressen, jag kan visa fake news. Ja. Och folk säger, nej men det är inte falskt, det är Expressen eller Aftonbladet. Mannen, det är falskt. De hittar på. Alltså. Tror du själv att Jakob Wallenberg vill att du ska veta sanningen? Nej. Det är aldrig jag har det svart på vitt. 10 stridsflygplan, det var 1. Oh, han har börjat censurera dig nu. Det där de har börjat censurera. De har börjat censurera. Det där är sjukt. De går in på TikTok och grejer. Mannen, vad håller de på med, man? Det är där. Det är low level shit, mannen. Det där är pissluffare nivå. Men för att du är den första som gör det. Tänk att ingen annan i hela Sverige. Ingen som vågar. Alltså, det är ingen. Om Jan Emanuel går ut nu och säger sanningen. För han vet, för han har varit politiker. Men om han går emot, han blir cancelad direkt. Grejen med Olof K. Gustafsson. De har märkt. Mm. Mannen, det går inte att cancela den här killen. Det går inte att cancela den här killen. Det går inte. Det går inte. Det spelar ingen roll vad jag säger. Det går inte att cancela mig, mannen. Och ingen kan debattera honom. Ingen vågar debattera. Det är ingen som vågar, mannen. Paludan vågar inte. Tobias, ingen vågar. Alltså, Tobias Andersson bangar. Vi bangar. Kan köra om du vill, alltså. 100%. Du bangade, mannen. Det är alltså ingen sågning till dig, men vi kan köra. Förstår jag är redo att debattera vem som helst. Problemet är att ingen vill debattera mig. Det är den. Men för att gå in på och knyta ihop säcken. Jag gör allt det här för lokal. Per Hansson gör. Por qué no arriba? Nej, okej. Ja. Mannen, vi måste få hela vägen. Ja, por favor. Muy gordito, hombre. Yo puedo hacer todo. Sin problema. Och jag vill bara säga, för det var det här jag sa till någon i kommentarsfältet också. Hitta en sak. Alla sågar han. Hitta ett enda bevis på att någonting är fel. Sådär, nu tar vi. Jag vill inte få mindre än vad man betalar för, mannen. Det är det de försöker hassla. Man vill inte bli hasslad på en fucking... på en shot, mannen. Okay. Nej, men ärligt. En enda sak. Vi tar kolan direkt. Jag orkar inte vänta. Ja, fuck det där väntan. Ni får såga hur mycket ni vill. Alltså. Una cola más, porfa. Nej, men lyssna. Det var det. Alltså, när folk säger att han är fake. Haha, du är så rolig lokal som går på de här sakerna. Här. Men hitta en enda hål. Alltså, fakta kolla grejerna. Det jag sa till folk. Fakta kolla allt jag säger. Finns ingenting ni kan hitta. Inte en enda. Genom alla år som du har letat. Det finns inte en enda hål. Förstår du? Du kan fakta kolla allt. Allt som de kommer med är så här bullshit, som att du så här, du har scammat folk på de här mannen, phones. Det, men okej, okay, vad bevisar det? Det finns ingen bevis. Jag förklarar hela telefongrejen. Ja. Jag har inte fått pengarna du från Klarna. Du har stämt Klarna. Jag har inte fått pengarna från Klarna. Exakt. Hur kan du scamma om du inte får pengar? Det är det. Mannen, hur kan du scamma någon om du inte får pengar? Det funkar inte.
Och säger, det finns ingenting att säga om. Hade det varit fake, det hade kommit fram. Så många som letar. Du hade haft 10 000 personer eller whatever, ja, som visar bara bevis och whatever. Det finns inga bevis. Det är svenska avundsjuka. Det är svenska avundsjuka, de försöker hitta något. Det är samma nu när vi gjorde shoppingvideon. Vad säger folk? Åh, han lämnar tillbaka, han köper åt andra. Mannen. Det finns inte ens, alltså man kan inte lämna tillbaka. Hur många gånger ska vi visa den här Rolexen för att ni fattar att du inte köpte något någon annan? Går det att lämna tillbaka en Rolex? Mannen, du har ingen fucking ångerrätt på och en Rolex. Och du står här med den nu, förstår du? Mannen, först och främst, den är repad. Vad ska du göra med den här? Den här är skräp. Ja. Den är skräp. Du kan slänga den i sop. Du kan kassa. Ja. Förstår du? Det är fucking guld, mannen. Det är that's it. Det är repad direkt. Också, men nu så kommer vi göra livsfarliga grejer. Ja. För jag vill push it up a notch. Alltså jag tjänar miljoner, jag tjänar miljarder. I don't care bro, jag bryr mig inte om pengar. Mm. Jag har gjort allt det där, jag är 29 år gammal. Jag vill stå där med en fucking klippa en tiger. Om tigern käkar Gavas fucking arm. Jag vill se det där, mannen. Det är gladiatorspelen. Varför hade Julius Caesar gladiatorspelen i Colosseum? Han byggde ett Colosseum som fortfarande står till idag. Jag såg det fucking förra veckan. Ja, du var just det, du var där alltså. Ja, men jag har sett det flera gånger, jag var i Rom mycket. Ja, okay. Han byggde ett Colosseum för entertainment. The entertainment purposes. Så du menar att jag ska bli käkad? Mannen, entertainment. Om din hand blir biten så kommer inte jag gråta, man. Nej. The entertainment. Det är någon som kommer gråta. Gråt och gråta, du kommer adrenalin, man. Du kommer pappa klippa den. Men anyway, poängen är det här är entertainment purposes. Mm. När du har så mycket pengar, idag, jag förlorar 4 miljoner euro. Mm. Förlorar 4 miljoner euro idag? Bara på Bitcoin. Bara där. 4 miljoner euro, bro. Vänta, fuck. Du såg det själv. Jag drar upp valet igen. Det är typ 40 miljoner kronor. Alltså. 40 miljoner. Exakt, men vad... Förlåt. Va? Nu börjar du förstå, mannen. Alltså, mannen. Nu börjar du fatta, mannen. Och du fucking textar... Han textar mig med fucking Uber, mannen. I'm wasting my time. Det här är waste of time. Han är definitionen av waste of time. Jag hade tagit livet av honom. Hur mycket euro förlorar du? Oh my god, det står där, what the fuck, 9,973. What the fuck? Det är ingen cap, mannen. Det är ingen cap, mannen. Folk säger det är cap. Zooma in på den där, du måste zooma in, mannen. Du måste, alltså, what the fuck. Zooma in, skärpa hela skiten, mannen. På en dag har... 24 timmar jag förlorat 3,9 miljoner euro. Alltså... Ser du ut som jag förlorat 3,9 miljoner euro? Det saknas lite Kina-buffé. Det saknas lite Kina-buffé. Det saknas lite Kina-buffé. Alltså usch, vad äcklig du är. Alltså jag. Fy fan vad vidrig du är. Alltså mannen. Det där är mer än min familj haft genom hela... Vi kollar imorgon. Vänta, kolla här. Oh my god. 65,6. Nej, men din fucking fitta alltså. Alltså mannen. Vi kollar vad det står på imorgon. Vi kollar vad det står på imorgon. 65,6. Kom ihåg. 22. Men det kan gå upp igen, eller hur? Mannen, det går upp. Jag säljer ingen bitcoin. Jag hatar bitcoin på grund av det här. För det är... Mannen, nämn mig en hora där du kan förlora 4 miljoner euro på en dag. Det går inte, man. Jag kan knulla varenda folkstjärna i hela Los Angeles utan att förlora 4 miljoner euro. Jag kan ta varenda en. Jag kan köra en fucking fiesta, jag kan köra fucking fetaste festen, jag kan bomba ett fucking plan. Jag förlorar 4 miljoner euro, mannen. Mannen, du hade kunnat peja folk att komma, man. Du hade kunnat peja de här riktiga folkstjärnorna. Jag har redan gjort det där. Jag vill inte gå in. Knulla, mannen. Bara nej, för konten till mig, mannen. Jag bodde i LA, jag har gjort det. Jag vill inte gå in på det, jag har fru och barn, mannen. Men jag har knullat lite porrstjärnor. Det är garanterat, jag var tvungen. Jag vill inte name drop, men jag har gjort det. Du får säga behind the scenes sen. Jag kommer clean, min brud vet. Jag knullar mycket. Alltså mannen, du betalar du får. That's it. Är det Mia Khalifa eller Lisa? Nej. Det var lite äldre. Det var nice up. Jag vill inte name droppa. Ingen name drops. Men en av dem blev tillsammans. Vem kommer att flexa så här? En av dem. Vad är det för orimlig flex, bro? Det här är min flex. Jag förlorar 4 miljoner euro idag. Men imorgon kanske jag tjänar 10. Det där är mer än vad Jockeborg har haft i hela sitt liv, bro. Som att min, min förlust är mer än hans liv. Och det är på 24 timmar. Mannen, du har sett mig. När jag handlade Rolexen, var det någon emotion när jag gjorde kortet? Nej, det var helt... Var det känsla? Och när jag frågade svider... Var det känsla? Nej. Var det känsla? Nej, det var ingen känsla. Det var helt iskall. Det var helt iskall. Det var det där. Hur mycket är det? Jag frågade... Oj, jag loggade in på onlinebanken innan, eller? Loggade in och kollade om jag hade pengar. Jag ska kolla. Har jag pengar? Har jag råd med det? Pardon, senor. Tres match.
Gracias. Una cola cero más por. Una cola normal por. Alltså nej, men ärligt talat, förstår ni ens de här summorna pengar? Alltså förstår ni vad han hade på sitt konto? Det är ingen som fattar, mannen. Alltså det finns ingen svensk influencer. Det finns ingen svensk influencer. Ingen svensk influencer. Influenserna? Alltså nej, det finns ingen svensk influencer. Ta alla influencers tillsammans. Det finns ingen. Gånger 100, gånger 200. Nej, det finns inte. Det är bara på min mobiltelefon. Vilka? Vem är Pablo Escobar? Ja, det... Vem är Pablo Escobar? Men det som är... Vänta, vi frågar. I have two questions for you. Okay? It's okay with film? No problem. Okay. One question. Do you know who is Yuki Boy? No. Okay. Second question. Do you know Pablo Escobar? Obviously, yes. Who is Pablo Escobar? He's from Colombia, no? Yeah. Cartel. Cartel. Mafia. Okay. Yeah. Perfect. That's it, man. He was... In the films, eh? Wait. Pablo Escobar, you think he was poor man or rich man? He have a lot of money or little money? What do you think? A lot, I think. Okay, like billion or zero? I don't know. Okay, but you know. A lot. Okay, grazie. I think so, eh? Yeah, I don't know. Grazie, hombre. Cheers, man. Han jobbar. Man bjuder ut till och med han. Kör in. Så i alla fall, vi gjorde en enkät här. Ingen visste vem Jockeboy var. Ingen visste vem han var, man. En av en, det var fail. Oj. Du kan man inte säga att Pablo var en fattig man med pengar? Nej, man. Han var inte fattig man. Brukar han inte... Alltså... Han var inte fattig. Nej, han var ju... Är det tigrarna och grejer? Ska vi åka till Colombia? Ska vi åka till Colombia? Ska vi snacka om det? Ser du Roberto för en fattig man? Det är det rakt av till han. Kycklifle och grejer. Anyway. Men man brukar väl säga det för... Din liability, bro! Han var inte fattig, bror. Han hade mer pengar än vad Donald Trump har nu. Ja, lätt. Donald Trump? Ja, han är inte han så jättemycket. Han bajsar på Donald Trump, mannen. Ja, det är den alltså. Det är det folk inte förstår heller. De tänker så här. Olof, du betalade för att träffa Donald Trump. Alla de här grejerna jag gör, det är för att åtlöje. Folk förstår inte. Jag kan träffa Donald Trump nu med ett samtal. Och en betalning. För mig, det är... Det visar hur lite makt de har. Det här är off the record. Ingen kan betala för att träffa Olof K. Du kan inte betala med 1 miljon, jag skiter i din. Ta din fucking 1 miljon, köp den i arslet, man. Ingen kan betala för att träffa mig. Jag kan träffa Joe Biden. Jag kan träffa Donald Trump. Jag har Secret Service Clearance. Vi kan träffa vem som helst. Det är skillnad, mannen. Jag är inte en hora, man. De här politikerna, de är horor. Du betalar, du träffar dem. Folk säger, åh, du var en idiot, du betalar bara. Mannen, det som jag försöker bevisa, det är hur korrupta politikerna är. Kolla Donald Trump, du betalar, du träffar. Jag gjorde det en gång, 2 gånger, 3 gånger, 4 gånger, 5 gånger. Bro, det jag gillar är att du kommer från fucking Ekerö. Du kommer från Sverige. Jag kommer från fucking orten, mannen. Det är ändå en ort. Folk garvade åt dig, fattar du? Brorsan, vi bodde i Ekerö. Det fanns inte ens fucking internet där. När vi bodde, fattar du? Nej, men när jag kollade på den här jävla dokumentären, förstår du? De sa att du har mobbat hit och dit. Hela och skit, kostym och såna här saker. Ja, jag var serious. Jag var serious shit. Jag hade ändå 4 företag när jag var 17. Jag hade fucking Simpsons. Det är alla ni low IQ människor där ute inte fattar det här. Jag vill se dig om 3 år. Jag vill se dig, istället för att du tänker på jag vill se dig sitta med en fucking katalog. Du sitter på brassers.com och du väljer most popular video. Och du ser den här tjejen. Vi ringer henne nu. Come suck my dick, bra. Vi läser det imorgon. Olof, du läser till mig. Fattar du, va? Vi läser. Det där är med cash. Det du har allting gjort, eller? Har du sådana grejer? Inga kommentarer. Det var lite för mycket detaljer. Ja, det är för mycket detaljer. Ni sa att vi aldrig kommer åka till Marbella. Vi är här. Manne. Nästa resa är Colombia. Ni tror inte att vi kommer göra det. Pardon, señor. Una cola cero. Una... dos cola cero. Una cola normal. Y tres shots por. Kör nu. Vad var du sa, grabbar? Säg, det är real shit. Det här är real ones, bro. Ingen censur här, man. Kamerakillen stänger av kameran och försöker censurera. Han vill smoke weed, alltså. Han vill kommer bli crossfaded. Det är det du tänker. Mannen, jag kommer bli helt crossfaded. Du kommer bli helt crossfaded. Alltså, mannen, jag kommer ligga och... Alltså, han kommer ligga och skaka. Jag kommer ligga i något dike i Marbella, alltså. Det är en vodka absolut. Tog du något igen? Ja. Nå, så jag tog slut på det. Vi har druckit all absolut. Entonces, ¿cuál otro tiene? Vamos a verlo. Får jag fråga dig? Vi har tagit slut på deras absolut vodka, förstår du? Nu blir det någon jävla skitmärke, man.
Qual es mejor de los dos? Jurica, Jurica vodka. Jurica. Jurica. Show it from the camera. Hombre, ese no es mejor. Ese es muy malo, ¿no? Okay, vi har den här. Det blir Jurica. Jurica, made in... Jurica. Russia. Taiwan. Taiwan? Taiwan. Taiwan. Oh. No, es broma, hombre. ¿Cuál? ¿Cuál es? Cuál, ¿dónde está? And the other one? ¿De qué país? Vamos a verlo, pais. Vi ska kolla vilka länder ifrån, för jag är lite på det här Jurinka. Han är aldrig kvitt. Vi kommer bli fiestade här. Alltså. Det här är fucking... Ah, vamos a verlo, vamos a verlo. Polaco. Polaco, posiblemente, pero vamos a ver este. Este no sé. Vi ska kolla var han är ifrån, man. Jag är lite på den här Jurinka, man. Den ser fett fucking med det. Vad är det? Polsten? Ja, nej, det är spansk. Ah, espanol. Okay. Es espanol. Vamos con el de Polonia. Sí, el Polonia. Okej. Vi kör polska vodka, fuck it. Jurinka eller Sobieski, liksom, det är inga stor quality control här. Jag gick ut i media och sa så här. Jag vill bli dollarmiljardär, och det är bra. Och jag sa det för 12 år sedan. Och vad hände, mannen? Jag vill inte, inga kommentarer om mitt mål. Men jag kan säga så här. Jag har så mycket pengar nu, så när jag bajsar förlorar jag 40 miljoner kronor. Mm. Jag förlorade faktiskt 10 miljoner. Jag ska vara helt ärlig. Rewind. Jag förlorade 10 miljoner. Jag satt och bajsade. Jag läste Aftonbladet, jag läste Expressen, jag skrev en tweet. Jag spolade arsle, jag förlorade 10 miljoner. Så det är sjukt. Ge mig en sån historia från er. Har ni suttit och spolat arslet? Jag spolar arslet. Jag torkar inte med papper, man. Jag spolar. Jag har installerat. Ja, oh, du har en sån där japansk skit. Japanska grejer! Vad händer, Bokar? Mannen, det är BD som gäller. Man. Det är fucking japanska grejer. Det är fräscha grejer. Jag spolar arslet. Klippa högtryckstvätt i mitt i götten. Jag spolar arslet. Jag spolar arslet. Jag litar inte på Lambi och papper, mannen. Jag spolar arslet. Det är bra. Känner muslimerna kommer gilla det, bro. Jag svär. Mannen. Jag spolar arslet. Muslimerna gillar men, dig för att det gick emot Paludan redan, bro, jag svär. Men såhär, okej, okay, då måste jag fråga en personlig fråga. Exakt. Är det för att eller det är obviously för att du har pengarna. Men är det enbart för... Alltså jag vill spola arslet, man. Ja, jag vill spola arslet. Det är inte för att du har en hårig röv. Nej, man, jag spolar arslet för... Man, såhär. Men det makes sense, vatten, alltså tvätta götten, man. Man, det Man, papper är lite... Det är lite duschar du med papper? Duschar du med papper? Duschar med papper? Exakt. Exakt. Man, vad är det som tvättar bort smutset? Man? Det är vatten som tvättar bort. Alla muslimer kommer älska den här skiten. Kolla, man blir helt full. Ah, det. Nej, men de gillar det. Alltså, bro, vet du hur många muslimer som har skrivit till mig om den här Paludan-grejen? De bara, Olof är fucking legend. Jag tvättar arslet. De bara, alltså... Alltså, på riktigt, vem måste zooma in på det? Det är garanti. Vi går loss, mannen. Jag vet inte, jag räknar inte minuter. Vad händer? När du tjottar med Olof Kål så tjottar du med Olof Kål, mannen. Och imorgon så tar vi en återställare, för ni kommer vara bakfulla. Ja, vi kör en återställare! Vi är här i Marbella, mannen. Ja, vi är i Marbella, du måste på det, du fucking kinesolan. Nu kör vi inga fucking 30 sekunder där, alltså. Nej, nu kör vi direkt. Okej, vi bestämmer det. Okay. Välkommen till Marbella. Okej, 1, 2, 3. Han är ändå skön kille som dealar. Jag gillar han. Jag gillar han också. Fucking skön grabb, alltså. Det är alltså. Många snackar skit. Men vad är det? Det är en fucking måndag eller vad är det för dag, mannen? Jag har inte koll på dagarna. Koll, bro. Jag ska kolla vad det är för dag, mannen. Det är en fucking onsdag. Bro. Det är onsdag, klockan är 22.30. De här grabbarna har kommit till hotellet. Vi börjar shotta direkt. Direkt när du klickar på kameran. Du klickar på play, record, rec. Det blir shot. Det är dags för La Cuenta. Ja, nej. Aldrig livet. Tycker jag i alla fall. Aldrig livet, mannen. Vi super ut på hela flaskan, mannen. Sen på slutet när vi fucking dreglar, när vi kör Wolf of Wall Street i mål, när vi fucking går ner till bilen, vi ska köra en sån, man. Vi har inte ens visat bilarna, man. Alltså, mannen. Men alltså, vi har visat hur mycket pengar som helst. Nu kommer det riktiga kolla skillnaden. Nu kommer det. Eso es bueno. Show it close. Eso es bueno. Eso es bueno. Ahora es bueno, ¿eh? Ahora es bueno. Yo lo he visto. Alltså, mannen, vad händer? Alltså, har vi blån oss? Har vi blån oss? Vad är det här för ytspänning, alltså? Vad fan händer? Mannen, vi maxar ändå kina på det här. Det var sjukt, alltså. Jag fuckade ytspänningen, mannen. Det här blev bra. Okej, bra. Ta en shot, man. Ah, okay. Då kör vi, man. Nej. Den där är toppad, man. Jag kommer stiga. Sverige, hjälp mig för i helvete. Kom igen, kom igen. Nej, men ja, då kör vi, man. Välkommen till Marbella, bro. Okej. Alltså.
Ja, ni får kalla mig vad fan ni vill i kommentarerna, men jag bangar den där alltså. Du tar den direkt, mannen! Du tar den! Det är fucking ultimatum, bra. Har du pistol på dig? Nej, jag har inte det, men jag kan fixa grabbar imorgon innan du vaknar upp, mannen, så tar den här skiten. Men sluta! Du tar den här skiten! Sluta, nu blir jag nojig på dig. Ta din shot, bro! Här, jag filmar dig, man. Nej, men din lilla fitta! Ta din fucking shot, man! Ta din fucking shot, bro! Okej, okay, kom med. Vi filmat dig live, det är mer eller mindre YouTube live. Skit av den där fucking minglar, man. Fucking minglar. Åh, oh, han fucking börjar speed direkt. Oh. Vi tar det. Men det där är bra, vi kan köra två till. Min fucking bror, ja. Bro, han är inte lika gammal. Det var bra, vi får det. Är det memory? Okej, då, jag filmar det bara. Olof K filmar. Olof K live från Medi. Inte från Medi, från Marbella. Det är fucking bror, ja. Okej. En tosch. Okej, vi måste tagga ifrån. Vi drar till bilen, bror. Ja, vi drar till bilen. I'm sorry, bro. Mannen, han fucking... Oj. Ja, det där blir en extra kyssning. Det är konstigt. Mannen, han spyr snabbt. Vi kör tills man spyr. Vi har tagit, det känns som att vi har tagit dubbla ändå. Vad har du tagit, eller? Oj. Este hombre. No tiene la fuerza. Joder. Él no tiene la fuerza, eh. Son muchos chupitos. Sorry, man. ¿Cuánto está más bueno? ¿Cuenta? No. ¿Cuánto chupito? Hombre, yo soy gordito. Para mí no pasa nada. Tu vista, ¿no? Jag puede conducir todo. Ja, det är så... Ingen katt. Det var katten. Man, du är ändå van. Jag är van. Man, du är skinny. Du är inte sådär färsk, mannen. Kolla vad skallen. Ja, det är inte färsk i, mannen. Exakt, mannen. Jag är van. Jag har druckit för mycket shots. Nu värmer vi upp. Mannen, du ser det här. Nu värmer vi upp. Kör. Vi värmer upp den. Fendi flommor. Vi värmer upp, jag, mannen. Nu är han uppvärmd. Fucking spyr rakt av. Rakt av i baren, man. Ja, det är ändå Kina buffén. Förstår man. Entonces, todo es... ¿Cuánto es la cuenta? Pero vamos a ver si él quiere más ahora. Porque ahora él... Está nuevo, ¿no? Ahora él... Una vez más. Ahora él es nuevo. Claro. Él es como otra persona. Bro, det här är real shit, bro. Han är new nu. Han är fresh. Jag sa, det var bra att han sa det. Vi är inviger han, alltså. Det är real shit. Vad är det där? Prenumerera på kanalen. Likea videon. Prenumerera. Subscribe. Och alla ni som säger att Olof K är en färsking. Mm. Mannen, kolla nu. Vi kör test. Jag kan gå på ett ben. Jag kan gå på två ben. Allting. Gav, är du fresh? Vänta, vi tar. Nej, mannen, låt oss städa, mannen. Det är Kina buffén, brorsan, kom igen. Kom hit, mannen! Det är det första, vänta, nu tar vi. Dra i mig 15 shots. Vi tar en snabb intervju framför kameran. Mannen. Nu är du fresh. Bra, är du redo för tre till, eller? Ja. Är du redo för en shot till, mannen? Du måste rensa ut mannen, den. Mannen, vadå en shot till? Spia i munnen. Mannen, jag ska röka värsta Cali-kurs. Mannen, du har spia i munnen nu. Vill du ta bort spian eller inte? Jag vill ha tuggummi. Fuck tuggummi. Du kan få vodka, det raderar allt. Du är clean nu, en till. Sista, mannen. Det lilla fitta, alltså. Hon har köpt en massa lotter, tre mappar. Perfekt. Okej, han bjuder på tre mappar, det är lugnt. Vi kör med det, Palla. Vi går dit och tjener mot rätt. Med all respekt så säger jag nej. Okay. En till, mannen. Jag förstår att han kanske inte vill ta med. Då får du ta dubbla. Jag rullar på tre. Du får brösta. Jag tar halva. Nej, du tar dubbla, mannen. Ska du hjälpa lokal, eller? Nej. Du tar dubbla. Du hjälper inte han. Du lämnar han i fucking håret, mannen. Okej, okay, men bror, du tror att jag är färskig. Vad händer med min? Ja, jag köper den här. All over the night. No, para... Okej, okay, you can take one. Desinfix, ja, nu då. Okej, du får dubbla. Du bröstar, ja, fucking. Det här är konten. Okej, men jag tar halva, du tar halva. Du tar hela, mannen. Okay. Är du tuff as shit? Du bröstar din kamerakille! Jag tror att jag är färskig! Du bästa kamerakille! Okay. Skål! Skål, man. Vi är bara fucking Kina-buffé och super, va?
Då bladdar den. Här. Vänta, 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 vänta. 15 sekunder grejen innan kolla. Och se det här är skriptat man. Det är inte skriptat man. Det är skriptat man. Jag såg han i lobbyn. Det var en bar i lobbyn. What can you do, bro? What can you do, bro? Gava har spytt, det betyder you're next, bro. Jag är fet mannen, det är lugnt för mig. Jag har spytt förut. Next, bro. Jag har spytt you're next, bro. You're next, bro. Det är nära, man. Håll lite social distancing, man. Social distancing. Okej, okej, okej. Om jag säger så här då. Om det där inte var Kina-buffens golv. Utan någon annans golv. Spräng av, man. Vi degar. Jag gav han nu 500 spänn bara för att fucking cleana. Jag menar inte vem som helst golv. Vems golv? Robbans golv. Roberto Escobar. Vågar du spy på Roberto Escobar? Alltså mannen, det där... Skulle du spy på Roberto? Nej, nej. Du äter det. Din spya, va? Du är... Alltså mannen. Alltså jag hade gått ner i mina knän och slickat upp den. Nu folk vill ha ner ljudnivån. Mannen, vi har gjort kaos på det faktiskt. Vi taggar med bensin nu. Helt härligt. Mannen, nu kan vi inte köra. Vi är fucking mega fulla. Man kan köra, bro. Det är fucking 5,0 på alkohol. Om du inte blir full nu, är det lite full? Känner du att du yrar lite, eller? Yrar lite, eller? Känner du? Du väger ändå säkert dubbla. Ja, man, jag väger dubbla, men jag känner lite så här. Nej, men just nu, är du full? Du är full, bro. Du är full. Mannen, jag kan säga så här. Du är full. Du är full. Jag är lite full. Men jag kan fortfarande köra bil. Men seriously, bro, jag tror inte Nu kör vi, mannen. Nej, men, alltså. Nu kör vi till ett horhus, mannen. Vi håller på att planera resan till Colombia. Här är de vi är med. De vi är rappare. Ja, man. De vi är rappare. Ja. Bästa namnet och så. Ska vi testa fucking Jakob Wallenberg igen bara för fucking knulla med honom? Jag testar Jakob Wallenberg igen. Fuck han alltså. Jag är trött på honom. Vad säger jag? Vänta, skit i dem med. Okej, okej, skit. Filma honom. Det är nästa. Vänta. Fucking Jakob Wallenberg, man. Det är trött när han inte svarar, man. Det där är tröttsamt. Ja, våga inte lägga det, alltså. Som inte kan ta emot. Inte kan ta emot ditt samtal. Hej, Don V! Don V, mannen! Sätt på ljusen, mannen! Sätt på ljusen, mannen! Ge en video! Sätt på ljusen, mannen! Kameramannen har hinkat, mannen. Han har fucking spytt, mannen. Han spydde och grej, bro, alltså. Han har spytt, mannen. Sätt på video, man. Är du redo till Colombia, eller? Lallar du runt, mannen? Är du redo på Colombia, eller? Hej, kolla här. Kolla här, man. Har du en Bentley, eller? Nej. Har du en Bentley? Vad sa du? Har du en Bentley? Nej. Okej. Jag har ingen Bentley. Det är bra att vara ärlig, mannen. Det är bra att vara ärlig. Vänta, vi ska visa dig insidan. Helt fucking däckad, brorsan. Helt fucking däckad, brorsan. Okej, Domi. Har du en sån här, eller? De har frågat mig. Jag har ingen Bentley. Mannen. Du sitter vid fucking Bentley, mannen. Du sitter vid Bentley, mannen. Är det en Bentley? Det är en Bentley, bro. Men alltså... Bentley. Lyssna, kom med Alex Ise, mannen. Vi snackar återfall. Det finns återfall och det finns återfall. Kommer du till fucking Colombia, ja eller nej, mannen? Säg ej, mannen. Ring till Ise nu! Ring till Ise nu! Till Medellin, Colombia. Inte någon fucking strandstad, mannen. Testa Jakob Wallenberg en gång till, bara just in case. Det är standard call, så. Who is this, Jakob Wallenberg? Vad säger jag? Han messa, who is this? Alltså, ej. Skriv bara call me. Jag ska ringa hans kusin, Marcus Wallenberg. Jag orkar inte vänta. Ja, ring Marcus. Ring hans kusin, man. Fuck it. Ring hans fucking kusin, mors. Jag orkar inte med Jakob. Ja, men de svarar, man. Du ser Jakob Wallenberg skriver who. Who? Han skrev nu, eller? Han skriver en gång till. Who? Who's this? Han skrev nu? Han skrev en till. Han skrev who. What? Men vi tar Marcus nu. Vi tar Marcus. Hallå? Ja, men god kväll, Marcus. Hur är det? Oh. Kan du inte bara smsa Escobar? Nej, funkar inte så, man. Okej, okay. Prenumerera! Subscriba! Ja, hela skiten, mannen. Thumbs up, hela skiten, man. Klicka på annonserna så han får fucking pengar. Mm. Ut ur Kina-buffén.
Vi försöker alltså. Okej, okay. Spy utomhus mannen, spy inte i fucking Bentley. Nej, det är den alltså. Spy inte i fucking Bentley mannen, kom igen. Vi har gå ut och spy, alltså, gå ut och spy. Jag måste pissa sönder. Också, jag måste pissa också. Det är den alltså. All right, nästa video. I can't lose, jag vet inte vad de tror dig. Bara 100 gubbar här som sitter om mitt bord. I stay true. Där, när du mår bra, nu kommer du se. Det blir två världar, ni fick se Kina buffén. Nu kommer du få se, och det här är inte jag, så här, jag skulle inte bo i det här hotellet. Jag bor på topp not shit. Men det här är ändå topp. Ja. Jag bor på topp. Toppen av toppen. Toppen av berget, fast ännu mer över berget. Följ den här fucking kanalen, för nu ska vi gå in och filma lite videos här. I the nice fucking hood, inte någon jävla ghetto shit. Mm. Okej, okay? Följ kanalen, gör den här skit. You know what to do, bro. Nu är det där, mannen. Boom! Mannen, hur stort är det? Alltså, jag virrar bort mig bara.